또 안 봤어. 아. Alright, så klockan är 10.30, det är fredag och jag är på väg och ska köra crossfit. Jag vet, det låter helt sjukt och det är helt sjukt. Jag gick upp liksom klockan 8 i morse för det här. Så det är helt Signes, vi är på väg till Sigtuna och ska köra crossfit. Det här kommer bli helt galet, jag har aldrig riktigt kört crossfit i hela mitt liv. Jag har bara kört på latch en gång när jag fick det som straff för jag förlorade en bänkpress-tävling. Om ni har sett den, då har ni sett den och det var inte kul alls. Jag hade en hästmask på mig, skitsamma. Idag är det crossfit som gäller och vi ska köra ett riktigt jäkla rejält pass med en riktig legend om man kan säga så. Nej, det ska bli intressant, spännande. Och för er som inte vet det så hatar jag crossfit. Jag hatar crossfit av hela mitt hjärta. Jag tycker inte det är nice alls. Jag gillar att träna bickan och trickan och allt möjligt. Vanlig vet, styrketräning. Crossfit, det är ingenting för mig, vad jag tror i alla fall. Jag har alltid gått runt och liksom hatat på crossfit i alla år jag har tränat. Och ni som följer mig, jag har följt mig ett tag, ni vet ju vad jag tycker om crossfit. Idag är dagen kommen. Samuel vet vad ska jag testa crossfit. Och det kanske blir första och sista gången. Vad fan vet jag. Lämna like på videon, prenumerera på kanalen om du är ny. Så kör lite crossfit. Let's go. All right. Vi är framme. Här har vi det. Crossfit, paddel och gym. Vi är vid Arlanda typ. Man ska ta med oss träningsskon också. Jag vet inte om vi är rätt. Jag antar att vi är rätt för det är en Nocco-bil här bakom. Vet du vad? Vi rullar in. Kör lite crossfit en fredag morgon. Så jävla sjukt att göra det. Let's go. All right, vi står med Peter, a.k.a. vad ska man säga, pansar eller va? Ja, pansar. Ja, ni kanske känner igen från, vad är det, gladiatorerna va? Exakt. När var senast du körde där? Nu var det väl 2-3 år sedan som vi körde sista säsongen. Så nu är det lite paus just nu. Du hade kanske platsat där, eller? Nej, jag vet inte. Har du sökt någon gång? Nej, jag har inte. Du, alltså... Feg. Nej, lite feg. Men grejen är, när jag var liksom lite yngre, det var min dröm att vara med där. Ja. Det var det. Men alltså, du har varit med många år, va? Ja, jag har varit med 7 säsonger totalt. Ja, det är mycket. Alltså. Så att, jag har spelat en annan gladiator för länge, länge sedan, 2003. Så... Då var min första gång. 2004 var jag med första gången. Och 2004, men då måste jag kolla på det. Var du föddes nu eller? Jag var lite verkligen kille. 2004 var det då? Ja, men något sådär. Jag snackade lite med följare häromdagen om att jag skulle träna med dig. Folk är riktigt taggade på att se mig bli... Ja, men du bara får lida i crossfit. Ja. Alltså så här, jag har kört crossfit en gång innan och det var typ 3 år sedan med en hästmask på mig som ett straff för att jag förlorade en bänkpress-tävling. Nice. Så det var riktigt då? Nej, alltså mina polare stod ju bara skratta och pekade på mig. De tyckte det var skitkul. Åh, jävla häst! Jag själv har ju alltid liksom hejtat nästan lite på crossfit eller. Och jag tycker att det är... Vad fan är det där liksom? Jag kör ju liksom... Inte... Jag kör bara biceps. Ja, men, ja, men precis. Det är det jag tänker också. Ja. Nej, men det ska bli intressant att testa ny typ av träning. Och du är bra hård i det. Ja, men jag har hyfsat koll på crossfit. Jag kör ju bara crossfit nu. Jag började som dig. Jag började bygga. Så jag byggde i 16 år innan jag testade, eller 20 år byggde jag faktiskt. Men sen testade jag crossfit ganska sent i mitt liv. För 9 år sedan började jag med crossfit. All right. Och jag blev kär direkt för att det är oändliga kombinationer och utmaningar. Man kan lära sig saker. Ja. I gymmet så bara pumpar man. Jag tröttnade efter 20 år. Okej, okay. Efter 20 år. Ja, men jag har tränat dig i 5 år nu. Alltså styrketräning. Så om typ 15 år då går jag över till crossfit. Kanske. Eller så blir du kär idag. Man vet inte. Är det är fan knas alltså. Jag vet inte vad... Då ska... liksom, om du kollar på mig, det är inte så att jag har blivit mindre. Nej, nej. Alltså du vet, när jag såg ju nu i det. Jag bara, jävlar, du är fan stor på riktigt alltså. Men, så det är inte så att man liksom... Folk tror så här, ja men crossfit, det är bara högintensivt, man får ingen volym. Det stämmer inte riktigt, utan du behöver jävligt mycket muskler för att klara de här övningarna som vi kommer testa på. Ja. Och då byggs de upp, alltså, det är så kroppen funkar. Ja, den bygger upp det den behöver liksom. Så att vi ska se. Ja, nej, men det här ska bli intressant. Och du vet, jag har inte vågat träna nu på 2 dagar. Eller jag körde igår, men väldigt lugnt för att du vet, jag bara, har jag tränat säkert axel eller bicep? Alltså förstår du, crossfit är typ hela kroppen. Ja, typ. Så det är så här, jag vågar inte, så jag är helt, nu är jag helt preparerad, alltså jag är helt redo. Hur är hjärtat då? Hur är pumpen? Har du någon bra cardio eller? Alltså helt okej, okay. jag går på diet nu 60 dagar, så det blir mycket cardio idag, så den har flygat upp lite. Nice. Så jag känner mig ändå ganska hyfsat redo, pigg och glad. Nu kör vi igång då, let's go. Innan man tränar, vad gör man då? Man värmer upp. Ja, man värmer upp, härligt, han kan det. Det brukar inte jag göra i vanliga fall, men jag börjar med det nu faktiskt. Men jag är 43, om inte jag värmer upp. Då går jag sönder. Okay. Så när man, ju äldre man blir desto mer längre måste man värma upp och desto mer cooldown måste man ha. Så
Så den intensiva träningen blir kortare. Okej. Det kan du ta med dig. Men, ja, men brukar du så här, vet du, avsluta med någon så här typ av... Du kommer jogga ner sen. Ja, jogga ner. Solen. Jaha, ja. Fan trevligt. Ja, ja, det blir nice. Ja. Så du fem minuter bara för att liksom transportera bort mjölksyran. För annars så, när man är i min ålder, om jag inte joggar ner eller kör en cooldown, då blir min träningsverk mycket värre och det tar längre tid att återhämta sig. Mm. Så då kan jag inte köra på lika bra imorgon. Okay. Men joggar jag ner och får bort syran, då kommer kroppen vara mer redo imorgon. Ja. Men du som är ung, då löser kroppen det ganska snabbt ändå. Ja. Det är lite samma med alkohol där. Ah. Ju äldre man blir, ju längre man bakis. Ja, fast ja. Ja, det där... Då har inte du märkt det. Jo, det har jag fan märkt. Om jag festar en dag, då är jag paj i fem dagar. Ja, och jävlar. Okay. Nej, fem dagar, det har inte kommit än. Två dagar har jag varit på, men... Så vi kommer börja med lite double unders, se om du kan det. Vi ska hoppa hopprep, vi ska få igång bålen. Och hela kroppen och få igång axlarna lite. Mm. Vi ska sen köra lite styrke och vad ska man säga, primer träning för att gå på händer och göra barmhandsläpp. Ja. Så vi ska värma upp och sen köra lite liksom, aktiveringsövningar. Och sen efter det kommer vi köra lite barmhandsläpp, se om jag kan få dig att göra några snygga. Mm. Och lite handstand work på det. Och sen så kommer vi avsluta med en riktigt kul intervallvodd. Där vi ska cykla och göra burpees. Okej, okay. Och det är där jag kommer kollapsa, tror du? Ja, vi får se om du har det som krävs här inne. Ja, nej, men jag tror det. Jag hoppas det. Nu kör vi. Vi har ju vanliga singelhopp. Ja. Jag hoppas så. Och sen så kan du snurra två gånger. Okej, okay. Men det är okej. Okay. Jag testar. Jag är dålig som fan mot det. Jag kör bara vanliga. Du kör vanliga. Fan, mycket kolla där var mitt alltså. Va? Mitt hopp är på här, fan det är så jävla litet. Ja. Men det gäller rätt längd när man hoppar. Bra. Nu kör vi, då räcker det. Och så kör vi 10 hollow rocks. Det är en bålaktningsövning. Då ska vi ligga som en banan. Vi spänner bålen så att vi får ner korsryggen i backen. Och sen så gunga över ryggen. Så. Med last. Okej, vänta med ryggen. Då har vi lite med knäna. Så ska du trycka ner här. Så, och så sträck ut den, tryck ner här. Fan, trycker ner där? Där, ja, exakt. Okay. Där. Pressa ner här. Pressa. Fan! Det har ingen bålspänning. Det går upp på sig själv ändå. Hur fan ska du få ner den? Det är en bålaktivering själv. Lyft upp skulderbladen rakt. Där, ja. Och så drar in knäna. Där, känner du nu? Okay, ja. Där har den. Och nu försöker du gunga. Så att du liksom gungar mjukt över det här. Vad är det? Ja, jag vet inte vad... Där. Kör 10 fältknivar, bra. Magen har ju liksom, du har de här yttre rutorna, ja. Som du bryr dig mycket om, sexpacket. Sen har du den här inre muskulaturen som går in och fäster bakom ryggen. Som jag inte bryr mig om. Nej, den gör att när du till exempel knäböj och marklyfter och så, den håller ut ryggen. Ja, okay. Ja, så att du inte behöver bälte. Och alla crossfittare tränar den väldigt hårt. För att det är den som, när den kollapsar, då tappar du ju alla lyft, är du med? Ja, ja. Så att, ska du stå på händer och gå på händer, om du kan hålla den inre som rättar upp ryggen, då kommer du ha mycket svårare att gå på händer, men det är svårare att balansera. Så den är superviktig i crossfit. Nu ska vi göra 10 burpees. Har du koll på burpees? Ja, det gjorde man på idrotten i skolan. Ja. Och då försöker vi göra dem så avslappnat vi kan. Så vi lägger oss ner, lår och bröst i, så, och sen lyft upp över kroppen bara. Ligg ner med låren, så över kroppen där. Och nu kastar du upp rumpan och drar in benen. Och så litet hopp och klapp ovanför huvudet. Och så gör vi 9 stycken till. Kör vi utfallssteg bakåt. Så vi står bara rakt upp och ner. Kliv bak, ner med knät, tryck upp. 10 stycken, 5 på varje. Träna på bara, kan du stå på händer? Ja, men lite grann, men det är svårt att stå stilla. Ja. Det brukar bara fler. Bara testa, vi ska bara stå i 10 sekunder. Ja. För att få igång liksom axlar och leder lite grann. Okej. Okay. Så du kan bara kicka upp och stå så länge du kan helt enkelt. Kör 10 sekunder. Ja, men typ.
Nej! Varför du ramlar där? Det är för att dina ben är så här. Du behöver samla kroppen. Ja. För annars så, när benen fladdrar iväg, då tappar du vikten åt det hållet. Just det. Så när du kommer upp, försök så här, spänna rumpan och få ihop hälarna. Alltså benen i varandra. Alltså ju mer så här du kan vara. Om det här är mitt mål bild. Ja. Så bara du så här. Okej. Okay. Ja, det är inte bra. Ihop hälarna. Nej. Där! Det är bra, vi hoppar igen. Du kan köra vanliga singelhopp då. Sen så gör du 10 fältknivar. Så gör vi 10 burpees, 10 utfall och så får vi lite på händer. Sen är vi klara med uppvärmning. Yes. Vad händer ifall? Nej, alltså det är jobbigt. Ska jag testa att göra lite scap-ups på väggen, se om du klarar det. Det är ganska tung övning. Ja, det är det. Så här, ja. Så sjunker jag ner och trycker ifrån. Så här. Ner, trycker ifrån. Försöker. Ja, det var lite rätt med huvudet liksom. Eller? Jag försöker sjunka ner skuldbladen. Ja. Och sen driver jag ifrån, sjunker ner, driver ifrån. Sjunker ner, driver ifrån, utan att försöka liksom böja armarna. Och vad tränar man här? Muskler runt skulderbladen som drar in och ihop skulderbladen. Okej, okej. Ja. All right. Och trycker ifrån. Asså, jag vet inte, det här, jag vet inte fan hur det kan gå. Okej. Okay. Så, baka armar. Ja. Och så blicken här. Ja, precis. Där. Oh, shit, vänta. Ja. Så. Ja. Sjunk ner med skulderbladen. Ja, nu böjer armarna nu. Försök med skulderbladen och sen trycker ut. Och när du trycker ut ska du trycka allting uppåt, hur mycket du kan. Nej, jag vet inte om det är rätt. Nej, det är bra. Det är armarna. Ja, utan att börja armarna. All right, Villa. Alltså, visst är det svårt, eller hur? Det är jättesvårt att hitta. Jag har aldrig kört det innan, så jag vet inte riktigt. Det blir alltså, armar. Jag har kört det här länge och jag tycker det är jättesvårt. Och, Jag känner ju att det här är någonting som skulle vara, men jag känner samtidigt att mina armar dras också. Ja. Men det görs samma fast vi hänger i räcket. Okej. Okay. Det heter scap pull-ups. Och du kör ju mycket pull-ups, gissar jag. Ibland, ja. Ibland, ja. När man gör en pull-up så ska man inleda den med att sänka ner skulderbladen. Mm. Och sen dra sig upp. Ja. Om jag inte sänker ner skulderbladen, ser du så här. Ja. Ja, ja. Om jag sänker ner skulderbladen nu, ser vad som händer. Ja, ja. Det är en jävla skillnad. Ja, det är en jävla skillnad. Ja. Så det vi ser är vi hänger här i vanlig pull-up position, smalt grepp. Och sen drar jag ner utan att böja armar. Där. Nu tränar du motsatt riktning. Ja. Jag försöker dra ihop skulderbladen. Där försöker du trycka isär skulderbladen. Så raka armar. Ja. Och så drar du bara ner axlarna där. Nu börjar jag armar. Raka armar. Foka på. Lås ut triceps. Där, ja, snyggt. Och ner och upp. Snyggt. Där, känner du jobbar här? Ja. Bra. Hur många sådär då? 10. Och vidare. Bra. Så när du gör dina pull-ups ska du alltid inleda med den rörelsen. Ja. Och sen dra, för när du får upp skulderbladet, då sätter du hela latsen i en bättre position för att dra i kombination med biceps. Så det är biceps och lats tillsammans. Gör du så här, då kan inte latsen vara på. Så du drar du upp liksom med trappen, med biceps, så blir det inte lika bra. Och kolla, skillnad, om jag drar utan att dra ner skulderbladet. Ja. Okej, jag kommer upp dit. Ja. Nu drar jag ner skulderbladet först. Ja, det är en jävla skillnad. Det är så här mycket skillnad. Ja, ja. Så hela hemligheten är att bli bra på pull-up. Du får till skulderbladen och latsen bo först. Och sen kommer armarna. Men det sker ju en rörelse om du är duktig. Ja. Men i början kan det vara bra att dela upp i två. Bra, nu ska vi aktivera serratus också. Serratus är den muskeln som sitter här. Ja. Så det känner du till kanske? Ja, men det tror jag. Och det gör man så att man i armhämningsposition
så gör man liksom lite samma som uppe mot väggen där. Sjunker ner med skulderbladen, det här är mycket lättare när man står mot väggen. Ja. Och så trycker vi upp här och rundar ryggen så mycket vi kan. Ja, jävlar. Sjunker ner och tryck upp 10 stycken så här. Försök hålla axlarna neutralt. Ja, okay. Inte dra upp dem. Så inte så jättebrett här. Lagom. Typ där. Ja, rakt under axlarna. Ja, och sen... Och så ner. Ner. Nej, raka armar. Ja. Raka armar hela tiden. Raka armar. Raka armar. Ja, ja. Är de inte raka? Nej. Det är svårt. Nu. Precis, lås ut tiset. Ja. Och så tryck ifrån nu. Allt vad du kan. Upp så att du rundar bröstet. Ja, och tryck upp. Där ja. Och sjunk ner. Raka armar. Snyggt. Och tryck upp. Där, nu har vi det. Snyggt. Ner. Och tryck upp. Och tryck upp. Bra. Snyggt. Ner. Och tryck upp. Och vidare. Det är svårt, eller hur? Ja, det är, tekniken är jävligt svårt, men när man väl träffar en, då känns det. Ja. Om man inte gör de här grejerna innan och bara egentligen springer iväg på händer, ja. Då är ganska stor risk att någonting pajar. Ja, det är så. Ja, ja alltså, för det är ju inte vana att gå på händer. Nej. Alltså, du går ju på ben hela tiden, så du kan ju börja jogga direkt. Okej. Okay. Men du står ju inte på händer, så det kan ju ha gått flera dagar sedan du var upp och ner. Ja, och ja. Du bara kickar upp och springer då. Från ingen på händer. Ja, du är jävligt stor risk att någonting inte är varmt när ledbandet går sönder. Nu. Så ja. Därför måste man göra de här övningarna mycket noga när man ska liksom göra saker med armarna över kroppen. Är det många som skiter i de där uppvärmningarna? För jag tänker så här, ja, när jag har sett på YouTube, du vet så här, gym fails, då är det ju 90% bara crossfit. När folk, ja men du vet så här, de kör allt möjligt. Ja. Så jag tänker, är det många som, men det är en stor skaderisk i crossfit, det är det, eller hur? Jag skulle inte säga att det är större skaderisk än någon annan sport. Alltså. Grejen är så här, de som tränar här ja. Hos oss, 99% av de som går på våra klasser, ja, de coachar vi till att först lära sig rörelsen rätt, sen lägga på intensitet och sen lägga på belastning. Mm. Gör de det så skadeförebygger vi dem, vi får dem att röra sig rätt med rätt teknik och då kommer de inte skada sig. De som skadar sig, det är ju de som vill bli bäst i världen, eller de som vill ja. Lära sig gå snabbt på händer, lyfta tungt. Ja, men de vill göra det snabbt då, ja, då. Ska du tävla i crossfit, absolut, skada med nämligen. Ska du använda crossfit för att bygga upp en stark, funktionell, mobil kropp och ha ett långt liv med bra hälsa, då är det superbra. Men du måste ju göra som vi lär ut, är du med? Ja, om man tittar på YouTube, det är det som... Problemet är att folk har liksom tittat på crossfit och sen har tagit grejer och testat själv. Det. Men de har inte gjort grunden, de har inte byggt upp bålen, de har inte byggt upp axelstyrkan, koordinationen. Och sen så bara kastar de sig ut och ska springa på händer. Det är klart att de skadar sig. Så liksom det är som att du så här, ska försöka hoppa 2 meter i höjdhopp utan att ha tränat höjdhopp. Alltså rätt stor risk att någonting inte ja, ja, ja. Jo. Och det är det man lägger upp på YouTube. Man vill lägga upp alla de här coola grejerna. Ja. Det här är ju inte så här skitcoolt egentligen att lägga upp på YouTube, eller hur? Nej. Så här, om man hade failat då hade det varit kul. Då hade det kommit. Jag menar. Ja. Vi ska stå 20 sekunder mot väggen. Ja. Så vi bara går upp som en walk-off. Ja, vi ska bara stå 20 sekunder. Ja, du bara träna. Då vill jag att du ska... Försök att komma in med näsan så mycket som möjligt. Räkna ut, spänna och vara så här. Nu gäller det att du spänner bålen också när vi går upp här. Och så gör vi en wall walk, så du trycker upp mot väggen. Spänn magen ordentligt. Och så går upp hela vägen här. Där. Så stannar vi här. Du försöker spänna rumpa, mage, lår. Ihop med hälarna. Tryck ut armbågarna. Och så står vi bara här. 4, 3. Ett så går vi ner kontrollerat, lugnt och fint, och kliver in. Det är ett bra sätt att träna på att vara abonnerad, eller hur? Och lära sig aktivera. Ja, shit. Jobbigt. Sen hela huvudet bara... Okej, okay, nu har vi aktiverat grejerna. Då ska vi gå vidare. Vi ska testa lite bar muscle ups. Jag börjar med att bara göra lite kipsvingar. Vet du vad en kip är? Kip är någonting man använder i crossfit. Många, det kommer från gymnastiken. Många brukar ju håna folk som gör butterfly pull-ups. Okej. Okay. Eller ja, det är inga riktiga pull-ups och så här. Ja, det är man svingar lite så där. Ja, men jag kan visa. Ja. Så jag har ju en strikt pull-up. Eller strikt pull-up. Ja, det är en vanlig. Sen har du en kippad pull-up. Och sen har du en butterfly. Åh, jävlar. Är det den här du körde nu i slutet? Är det en riktig? Det är en butterfly pull-up. För så där har man sett på gymfails, typ så haha, kolla vad han gör, han gör fel. Men det är en riktig, ja. Alltså, det är en övning. Ah, okay. Du kan jämföra med den här strikta jag gjorde. Ja. Vi kan säga att det är knäböj, eller hur? Ja. Först är de upp. Ja. Den här kippade, det är som att springa. Okay. Förstår du skillnaden? Ja, jag förstår. Så folk bara så, men du dör inget. Nej, men det är inte det jag tränar.
Eller hur? Jag tränar höft, explosivitet och sen överkroppskardio. Ja. Ja. Med lite assistavdrag, eller hur? Ja, ja, ja. Så jag gör ju inte en kippad pull-up för att bli starkare, utan jag gör det för att göra många reps. Ja. Alltså fortare. Det vi ska göra nu, den här kippen som jag visade. Den här. Den. Ja. Den gör jag, om jag gör den här aggressivt nog, så kan jag ta mig hela. Väger du? Är du med? Ja. Ja. Det är den vi ska träna på nu. Så rak, nästan raka ben. Men så kommer in i en low arch. Släppna av armen. Hoppa en gång. Så nu gör jag så här med armarna. Okay. Eller med benen. Ja. Kolla på mig. Jag börjar här. Så jag trycker ifrån lite med latsen. Så jag kommer bak. Sen så gungar jag igenom här, ser du? Att jag jobbar bak med axlarna, trycker ifrån, bak, trycker ifrån. Så benen gör inte så mycket, utan allting sker här. Ja, så det är bröst där då? Exakt. Fan, det är... Alltså, det är så mycket teknik att jag fattar inte. Okej. Okay. Okej. Okay. Och så kom igen. Så du måste öppna bröstet, stänga. Öppna. Bättre, snyggt. Tryck ifrån. Och vidare. Det är svårt, eller hur? Ja, det är näst. Tekniken är svinsvårt. Alltså, jag trodde inte det skulle vara det. Jag trodde bara kasta och svinga och bla. Det är lite den här hollow-positionen som vi testade i början. Ja. Det är den jag utgår ifrån. Och sen går in i en arch. En arch är alltså... Där, är du med? Ja, ja. Och sen går jag till en hollow. Till en arch. Till en hollow. Det är det jag gör fast i räcket då. Aha. Ja. Och det är det som skapar den här explosiviteten. Så när jag börjar i hollow. Och så går jag in i en arch. Hollow. Ser du vilken höjd jag får? Härifrån kan jag dra mig in. Det ser så lätt ut. Det är helt sjukt. Och det är för att jag skickar på med höften. Spänner. Ja. Och då får jag kroppen att flyga. Så jag får höjd. All right. Det är en massa upp du ska göra. Ja, precis. Ja. Du ser ut så här. Så kollar du på min höft. Ja. Ja. Så jag kommer liksom ta fart. Precis som jag gjorde nu. Trycka till och sen lite mer aggressiv. All right. Så det är samma rörelse fast mer aggressivt. Ja, ja. Ner här. Vad för fan, men du flög med benen här uppe någonstans. Exakt där. Ska jag testa det? Ja. Alltså jag vet inte hur det här kommer gå. Nu jävlar, jag kommer skratta på er. Alltså. Raka armar. Och så. Kom ner. Där och tryck och sen upp. Så när du är redo. Precis. Okej, där. Nu måste jag göra mycket hög explosivare. Så. Så, och skicka på. Nej, bra. Okej. Okay. Testa själv nu. Och tryck till. Och där, du måste mer, du får vänta med armarna. Okay. Mer explosiv höft. Stå på händer, gå 2 meter. 2,5. Ja, 2,5. Så inte stå på det, utan gå på händer. Kontroll. Ja, ja. Nej, men jag kommer lappa. 3, 2, 1, gå. Vänta, jag kommer inte ens upp. Kom igen. Det är typ godkänt. 2 meter bort. Samma som förr. Försök få ihop kroppen. Ja. Med benen. Samla dig. Här ute är jobbigt att gå. Här är lättare att gå. Mm. In med händerna så nära. Rakt under axlarna är optimalt. Alltså, jag känner bättre balans när jag benar. Ja, men det är bara för att du är balanserad här uppe. Ja, men exakt. Ja. Det men, du får ihop benen här, det är liksom som att ta det här. Ja. Det är ganska lätt att balansera. Ja. Varför då? För att den är samlad och hård, eller hur? Ja. Tänk att du ska vara en sån pinne. Ja. Om jag tar någonting som sticker ut så här, ja, då. Då kommer det bli svinhopp. Ja, ja, ja. Förstår du liksom? Jag kopplar. Jag är med. 3, 2, 1, gå. Alltså, mina handleder alltså. Ja, och det är också så att du skrattar på nu. Hårda smällar. Och så, som vi pratade om innan, de är inte vana att gå. Nej. Så när du slår i dem så får du ont i dem. Ja. Och det är samma här, är du här, du tycker du har bättre balans. Men när du flyttar den, då faller du snabbt. Och då måste du, vad måste du göra då? Snabbt flytta den. Om du är här och flyttar kroppen, då skapar du jättemycket tid för att vara lite mer smooth. Fan, det gick bra till en början där. Fan.
Jag ska lära mig, jag ska bli bra på det, okej? Okay? Jag fick en spark, jag cyklade av det i slutet, ser du det? Den sista. Nu försöker vi gå kontrollerat och långsamt. Okej. Okay. Så nu inte satsa utan mer hitta flowet, okej? Okay? Ja, men nu är det skärpning. Ja. Skål då. Skål. Hur känns det så här långt? Nej, alltså det är rätt lugnt, men det är för att du har snackat ganska mycket emellan och du vet så här tittat och tittat. Hade vi kört alltså bara du vet, gång på gång, då hade jag nog inte stått här. Det där är ju liksom crossfitens styrka och teknikträning vi har kört. Så ja. Mycket så här uppbyggande liksom mobilitetsträning, aktiveringsträning som man behöver för att sen kunna göra de här grejerna explosivt och fort och så. Så att hade man kört på det där passet hårt, ja men då har man varit ganska trött med, liksom. Ja men jag kan tänka, du lakar lite mer än vad jag gör. Det är för att du har kört lite mer med mig. Alltså jag känner inte jättemycket med. Men det är nu du börjar. Är det nu du börjar på riktigt eller? Ja, nu är det liksom kardioträningen helt enkelt. Så nu ska vi båda, workout of the day står båda för. Och så dagens pass, och det kommer vara intervallbaserad workout. Så vi kommer köra 4 minuter, ja. Där vi kommer köra den här ekobiken. Man cyklar på med armar och ben. Ja, just det, ja. Och sen så ska vi göra 10 burpees med hopp upp på en låda. Så det är inte så svåra övningar. Okej. Okay. Kör jag det så många varv vi hinner 4 minuter. Och sen vilar vi 2 minuter. Och så upprepar vi det 5 gånger. Och så är det 5 stycken intervaller. Av 4 minuter med 2 minuter vila. All right. Och det är anledningen till att man sätter in en vila och kör intervallbaserat. Det är att man ska pressa sig själv. Och sen så får en kortare tid att återhämta sig. Ja. Och då tränar man sin mjölksyra liksom transport och återhämtning och maxpulsträning på ett annat sätt än om man bara skulle köra kontinuerligt 20 minuter. Ja, jag kopplar. Så det här nu är liksom lite mer speedträning än om vi skulle bara köra en workout som 20 minuter i sträck. Okej. Okay. Fan, det är en jävla lektion här idag för mig alltså. Jag lär mig mycket idag, men jag är taget. Nu finns det risk för att han kommer dö också, så ni vet. Ja, det gör det. Så vi säger hej då till Sampe. Ja, så går vi in. Passa min vattenflaska. Ett varv om 4-5. Nej. Det är 4 kvar nu. Nej. Alltså på riktigt. Är det 5 varv? Hur känns det? Ja. Jag måste ut och andas. En och en halv minut på dig, sen kör vi igen. Vi har 22 av 5 sets typ. Nu börjar nivån om 25 sekunder. Ja. Jag kan ta t-shirt på mig, jag är för klibbig. Nu kör vi. Han har dragit tröjan kort i den nu. Det är lite tidigt på tredje varvet. Nej. Tröjan. Nu gör man ju sista varvet liksom. 3, 2, 1, go! We'll be right back.
5 minuter kvar. Vila om en halv minut, kom igen! En halv minut, inte nu, inte nu. Kör! Upp! Så, ner. Stadigt, stadigt, kör! Ha kontroll. Upp, bam! Mer än halvvägs nu, det är skönt, eller hur? Ja, det är jävligt skönt. Bara två kvar, mer än halvvägs nu. Bara två kvar. Ja, då får vi. Upp och stå, rör på dig. Ingen har kommit i bättre form av att fuska, det är det jag vet. En kvar. Alltså grejen, jag är inte van. Nej. Med sån här träning. Hur mycket kalorier tror man bränner på sån där pass? Om man skulle köra det helt liksom sånt. Alltså du bränner ju lätt 700, 800, ja. Jag bränner kanske upp mot 900. Ja. Du kanske bränner någonstans 6-7, du väger lite mindre mig. Ja, åh fy fan. Det är mjölksyra, det är lak. Nu är det ett varv kvar, då man drar tröjan. Åh fy fan. Du har liksom inte tröjkortet kvar nu. Nej, jag vet. Nästa är brallor alltså. Armar, ben, armar, ben. Där, jag andas upp med rösten. Nej, fy fan. Det här. Sjukt bra kört. Samma. Det känns som att jag... Jag vet inte vad. En helt ny värld av... Jag vet inte vad. Träning. Lak. Mjölksyra. Alltså... Nej, alltså jag tror inte det kopplar andningen för mig. Jag sa innan bara, men min kondition är rätt bra. Det var sådär. Nej, men det är liksom... Mjölksyra transporteras inte bort. Varv två. Sälla på sig mer, varv tre, hjärtat orkar inte få bort, blodet blir fyllt med skit. Ja. Alltså det är mjölksyreträning, ja, det har du nytta av i styrketräningen. Jag vet. Jag vet mig, byggare som kör cardio och intervall bygger upp blodkärl, blodkroppar, så att de kan sen få mer explosiva fibrer också, ta in mer. Så det hänger ihop, det har man visat. Det är därför bodybuilders kör cardio. Åh fy fan, ja. Bra kört. Tack. Sen är det... Om du märker så bygger det här karaktär också, eller? Ja, 100%. Hade inte jag suttit där kanske hade gett upp efter två. Ja, ja, 100% efter första. Jag trodde här aldrig. Nej. Man tränar här uppe. Nej, du vet, jag trodde aldrig jag skulle köra Fireball. Du sa det, jag bara skrattade lite. Jag kommer säga sen, jag orkar inte. Jag tror du är det, ja. Men hur känns det nu efteråt, när du klarar för mig? Nej, man är ju stoltare än någonsin över sig själv.
känner jag. Känslan du får i kroppen. Ja. Det är allt det här, när man tar i och får maxpuls, då utsöndras det ju massa endorfiner. Okej. Okay. Så man får en liten kick. Ja. Lite som en adrenalinkick, fast liksom lite långsammare. Men ja. Det är ju det som gör att folk blir hooked på CrossFit. Jag tyckte det här såg lika äckligt ut som dig på pappret. Ja, ja. Men jag vet att efteråt kommer jag få den här kicken. Ja. Den glädjen man har nu, känslan att man klarar det, den har du ju inte. Ja, nej, det finns ju inte något gympass. Nej, jag vet. Nu är det som att du skulle kunna gå ut och dansa liksom. Ja, nu är man glad. Exakt. Nu är man glad. Så det är en känsla man är ute efter i CrossFit. Euforin efter passet. Ja, boom. Bra lir. Mer joggade och klara. Så, återhämtade inför morgon. Imorgon tränar man igen, eller hur? Är det samma imorgon, eller? Nej, det är nytt. Nytt upplägg. Nytt upplägg. Så i vissa dagar är det liksom mer fokus på råstyrka. Så kanske imorgon är det böj, liksom. Tunga böj. Det är därför jag börjar jogga ner nu, så jag har benen med mig imorgon. Ja, okay. Eller om det är marklyft eller något sånt där. Idag var det lite mer gymnastik, så det var mycket, eller vi gick på händer. Ja, de gick ju så. Det bara massa, ja, det betyder att axlarna är ganska trötta nu. Så då blir det inte axlar imorgon, utan det kommer bli något... Antingen drag från backen eller böj så att axlarna får vila. Okay. Och sen så en våld på det då, som är annorlunda. Sen vilar jag söndag och så kör vi igen måndag, tisdag, onsdag. Alltså det är helt sjukt. Ja. Det är sjuk träning alltså. Känn efter hur du sover i natt. Ja, jag kommer nog sova djupt eller tänker du? Ja, precis. Man brukar sova jävligt skönt efter en sån här hård workout. Ja. Så kroppen på något sätt... Man blir så här trött på kvällen. Jag sover mycket bättre efter en hård våld. Ja, okay. När jag har mina vilodagar, då sover jag sämst den kvällen. All right. Så min kropp mår bra av... Ja, men det kan jag också tänka ut. När man kör en hård jävla träning, alltså man somnar ju snabbt. När man vaknar upp, man känner sig så här utvilad. Ja, ja, men då hoppas jag på det i natt då. Fan vad nice. Men okej, okay. Tror du att jag, om vi går in på det här med gladiatorerna, hade jag kunnat platsa här, tror du? Som utmanare kanske. Du tror det? Ja, men jag tror det. Lite halvt smidig, bara ja. Löpa igenom lite så här. Kanske, samtidigt bara... Kanske. Ja, det var kul. Du har lite, jag menar, ja, du går på balansen och sådär. Men det känns som att du har pannbenet. Ja, det. Ja. Du har liksom kroppen, styrkan. Du orkar ju, ja, nästan första gången du klarar en muscle-up, då kommer du klara armcykeln och de här tuffa grenarna, ringarna. Så att, nej men... Just det, det är bara... Jag tänker bara på när du vet, avlånga grejer, när man ska springa igenom allihopa. När det står som... Matloppet. Ja, exakt. Ja, men där kommer du komma fram till mig ungefär, sen kommer testa. Ja, det är snyggt. Tack som fan för idag. Tack själv. Kul som fan att träna. Tyckte om vad ni har fått se. Jag tror de gjorde. Vi hade skitkul. Vi hade fett kul. All right, vi tog oss till Humlegården i Stockholm. Vi ska möta på kärven Kasper Volter nu, som ska leverera lite käk till oss. Lite hamburgare, lite pommes, lite gott käk. Hur hungrig som helst, jag bara käka frukost klockan typ 2:30 på dagen nu. Så vi ska möta upp han här vid Humlegården någonstans lite längre ner. Jag hoppas att han redan är här nu. Alltså, jag är helt död efter det här passet. Jag kommer sova som en liten konung i natt. Han skulle komma hit med en boy snacka någon, så ja, det är det vi letar. Fan, alltså solen skiner i typ 24-25 grader varmt. Kolla, folk ligger och glassar här. Hoppa. Rona finns inte. Det finns absolut inte. Oj, det går fort alltså. Är det bra eller? Det är bra, själv. Det är fint. Du får berätta lite, vad är det här för någonting? Det här är burgare från Curb. Vi kör som ett dark kitchen, så det är som en restaurang fast det finns ingen fysisk restaurang. Utan vi kör bara online via typ Fedora, Volt och så vidare. Men nu ska Sample testa våra burgare här. Ja, det ska bli intressant. Jag vet inte ens vad det är för burgare. Det där är våra Curb Burger, så det är våra egna speciella burgare. Okej. Och hur stor är den? Alltså, det är 200 gram kött och sen så är det mycket ost. Så det är både vanlig ost och sen är det cheddar dip upp. Det här blir dunder. Och jag har crossfit precis. Ja, jag såg det. Jag är helt död och jag är så jävla hungrig alltså. Ja, jag fattar det. Ja, men du, tack som fan. Vi sätter oss och glassar lite i solen och käkar. Det låter grymt. Kör lite unboxing här då. Kollar vi. Är det båda likadana eller? Jajamän. Kör vi. Börjar alltså. Jag har inte käkat den nu på... Det var typ en vecka sedan. Ja då. Jag ser osten. Det här ser ut att vara grejer alltså. Vad gillar brödet? Det här var fan dunder. Nej alltså. No joke. Det är nog... Är det koriander va? Ja. Ja, fan vad trevligt. Nu mår vi. Solen skiner. Den börjar i handen, vi har tränat till fredag. Finns det något att klaga på? Nej, jag tror inte det. Du har pommes. Det är bra. Det är jävligt bra. Det är bra. Det var riktigt nice. Ja, jag gillar det. Vad ska du försöka? Jag kör en sallad. Jaha, okej. Okay. Men vi ska glassa vidare i solen. Gott oss lite. Jag säger skål och jag njuter som bara den. Ni ska veta min njutnivå at the moment. Den är på max. Jag skojar inte alltså. Skål på allihopa.